Siktar det. Oh! Det är alla utom en då, eller? Men vad menar han med det där? Precis, det måste vara alla utom en. Ja. Jag vet inte vad han menar. Att de skulle ramla eller det räcker att de... Vad menar du att träffa så? Han tjongar ner så att vi anser att det är bara en som står kvar. Ja, ja, bra. Då är vi på samma... samma nivå på det hela. Det är bara kul, är det? Mesigt. Får du kolla på ingen själva och... Ja, det är det. Det är fyra. Det är en riktig klippa. Nej, ja. Leffe, han var en vandal när han var liten. Han var en sandal när han var liten. Det var tre. Ja, tre och fyra förra gången. Sju poäng. Mm. Det var fem första gången. Eller ska de ramla ner? Nej, från... alla ska ramla ner. Det var fyra. Från, ska de ramla ner från... Alla ska ha vänst eller någonting. Det var fyra första gången. Fyra poäng fick det första gången. För då hade ner fyra stycken. Det en stod kvar. Jag tror det hade vänt faktiskt. En stod kvar. En stod kvar. Ja. Då var det fem första gången. Nej. Det var en... Det är sex stycken. Ja, bra. Mm. Precis fem. Ja, jag tänkte. Men det är inte alla som räknar, Leffe. Bra att Leffe kan det. Jag kommer alltså att räkna mina ölar. Ja. Oj, sent.